kul att se fotograferna vakna till liv där. Och det märks att publiken har bra tyska kunskaper också. Då ska jag presentera Lars Vilks. Och det kan tyckas som att han inte behöver någon presentation, men jag tror att han mer än någon annan behöver en presentation, just för att just i dessa dagar så har han blivit så pass synonym med den där rondellhundbilden, så det kan vara bra att nämna det du har gjort tidigare. Mellan 1997 och 2003 så var han professor i konstteori vid Konstakademin i Bergen, och det här är faktiskt inte första gången som han har haft kontrovers med sin konst, utan 1980 när Mimis skapades så blev det viss problem med myndigheterna som hade problem med att den hade skapats på ett naturreservat. 1991 skapades Arx, och det var problem med den också, men de fick vara kvar. Däremot en tredje skulptur som heter Omphalos, den togs bort 2001. Välkommen Lars Vilks, det är roligt att ha dig här. Ja, det var ju så att i somras så gjorde jag en liten teckning av en rondell. Det är så att ingen har egentligen sett den här teckningen, och den har ju bara blivit allt omöjligare att ställa ut. Och där tänkte jag visa upp den så att några människor ska ha sett den live. Det är inte så mycket jag visar för världen, alltså, men jag har fått en oförtjänt uppmärksamhet. Och så ser jag den ut. Det här var ju tänkt som ett projekt som var gjort för konstvärlden. Därför att jag la ju märke till att man kunde inte komma med någon kritik mot muslimska världen. Utan det var, när man ser på den politiska agendan i konstvärlden, så rör det sig om traditionella kritiker mot Bush och Israel och den sortens saker. Och därför förstod jag att den gränslöshet och den öppenhet som fanns i konstvärlden, den trodde jag inte på. Och därför gjorde jag den här, för att testa ut det under ganska blygsamma format. Och mitt respons blev ju betydligt större än jag hade förväntat mig, för den blev då censurerad. Och därigenom så överskred den ganska snabbt gränsen mot konstvärlden. Vi kan säga så här att mitt projekt har då blivit fullständigt lyckat när det gällde att mäta vad som gäller i konstvärlden. Jag har noga följt konstnärens uttalande, och de menar ju att mitt projekt är ju dåligt. Alltså det är en tom provokation. Och dessutom så är teckningen så dålig. Jag har ju erbjudit mig att göra den bättre. Alltså. Så jag tänkte att det skulle vara så här i en expressiv stil. Om jag kan göra den i fotografisk stil, och vilken man önskar, om det skulle förändra saker. Sen är det så här alltså att konstvärlden har också ställt sig blind på den här teckningen, precis som att det var konsten. Konsten är naturligtvis det som sker. Och därigenom har det visat sig att jag har fått in allt större entiteter i mitt projekt. Och Al-Qaida är ju, ja, det är en färgklick i en komposition, kan man göra sig. Och även Irans president gör sig bara som konst. Faktum är, man kan säga att såväl pakistanska flaggbrännare som presidenter i Iran som Al-Qaida gör sig faktiskt bäst som konst. Har de stannat där alltså? Det är inte riktigt om det, va? Det finns något undantag, men annars har konstnären genomgående avvisat det. Och det är precis det jag önskar, för att det var det jag var ute för att visa. Däremot så, det är en annan sak också som konstnären får problem med. För att det finns en paradox med konst, det är att konsten längtar alltid efter kontakt och världen utanför. Men om det lyckas så blir det suspekt, för att det måste vara fel på konsten, för varför är det så många som är intresserade av det utanför? Det brukar det inte vara. Det är en paradox man har. Det är inget problem för mig. Men faktum är ju att det har kommit igång en debatt, för jag förstår ju alltså att den här rondellhunden
som man ändå med lite ansträngning kan förstå har humoristiska toner i sig. Och jag tror fortfarande att det här kan vara ett pedagogiskt instrument för ganska många. Så även troende muslimer i Sverige hoppas jag på kan ha den kulturella inlevelseförmågan att förstå att svenska tycker att profeten som rondeller, den är alltså inte så negativ utan den är lite skoj. Och religionen kan man skämta om. Det är speciellt alltså när man då inte har några otrevliga motiv. För att idag så kunde man ju läsa Helsingborgs Dagblad, det är alltså då den tidning som finns där jag bor. Och man, jag är ju lite som på hemmaplan där, men de trycker ju inte bilden alltså. Ledaren var mycket irriterad idag, så han sa att han skulle absolut inte trycka teckning för att den är kränkande. Den har ju de har dragit honom, den är kränkande. Och så sa han då, dessutom dålig. Ja. Att, nu kan man idag säga så här alltså att ett konstverk är ju lyckat så länge det möter motstånd. Jag tror ju alltså att det här är ett väldigt lyckat diskussionsobjekt. Just därför att, som många har sagt, så är det en tom provokation. Jag har ju insett att det är väldigt bra att det är en tom provokation. Så hade jag haft liksom andra avsikter så hade saken blivit annorlunda. Nu kan man fylla den tomma provokationen med vad man själv önskar. Och den har då lett till en viktig principiell debatt där faktiskt många kloka människor, lika väl som många fullständiga idioter, har uttalat sig i den här saken. Man får titta det. Men däremot tycks man ha öppnat locket på det politiska korrektheten. För man har fört en debatt om den muslimska frågan genom att välja det politiskt korrekta. Alltså att om man benämner en sak på ett lämpligt sätt så kommer symptomet att försvinna sig själv. Eftersom man pratar bort alla otrevligheter. Men det visar sig att det är ingen bra pedagogik. Va? Utan tvärtom så är det bättre att öppna locket och få tillstånd en debatt och visa motsättningarna. Och då läras lite grann av den diskussion som följer. Det har väl varit det intressanta. Avslutningsvis vill jag bara komma med en liten nyhet. Ja, inte nyhet eller nyhet, men för någon timme sedan så blev vi intervjuade i Norsk Radio. Norge är alltså ett land i väst. De är ju lite efterlivna i förhållande till svenskarna. Men man kan faktiskt läsa, jag har varit mycket i Norge och jag har förstått det att där är det kvar del saker. De har ju fortfarande en paragraf för blasfemi. Alltså, blasfemi är alltså straffbart i Norge. Nu brukar man inte tillämpa den därför att norrmännen är moderna. Det är moderna människor. Och därför så ligger den på is. Den är en vilande paragraf, men som sagt, den finns där. När man nu kommit fram med kränkningsdiskussionen, för den här lilla Indien har ju sprungit över gränsen. Det är satt svårt, det är saker där. Och då skämtar jag en del muslimska ledare. Och kräver nu alltså att man ska göra den här blasfemiparagrafen operationell. Så att man kan få slut på alla de här färdiga kränkningarna. Tänk om det blev rondell hundar överallt och så vidare. Så att det är lite tankställare att man faktiskt på fullt allvar diskuterar det. När man frågar det, vad tycker du om det? Ja, så ska ni börja bränna häxor också. Det liksom börjar luta på det hållet och vi är inte så långt ifrån det heller i Sverige, alltså att när man börjar med att tala med undantag. Man ska ju då säga, och det är en reservation som jag tycker är viktig, alltså att det finns ju alltid en moralisk aspekt alltså av en kränkning. Det är inte bara vad man gör utan också vad som tänks kring. Att det kan finnas motiv som är mindre lyckade och de bör ju nogsamt redovisas. Och det tror jag också att man kan klara av relativt enkelt att avvisa den sortens påhopp. Däremot så är det såklart alltså att vi inte ska ha någon form av blasfemiska paragrafer, vare sig de är utskrivna eller underförstådda. Och det kanske den här hunden har skallat till någonting om, alltså att vi har faktiskt en sak som nästan börjat glömma bort.
vi är på väg att komma tillbaka till blasfemiparagrafen. Han är alltså ordförande för humanisterna i Stockholm, men inte bara det, utan han har också kommit